Rabi! Alltså, jag skakar. Jag skakar ihjäl. Jag skakar fett mycket. Alltså mina händer. Fan. Jag filmar. Så ni vill prata också om lite säkerhet. Eller förresten, vet du vad jag gör? Ska vi ge David en ska lite applåd så ska vi se. Jag kommer bara filma där. Är det någon som känner... Trött? Jag filmar. Svärt! Du måste också filma med det. Så här är det här. Så, då startar vi den här repetitionen. Ni har många kor som vi flyttar på här. Där, där, där och där. En student har du tvingats lämna Let's Dance. Två par återstår i jakten på Sveriges mest populära glasskor. Claudia och Tobias, Mattias och Cecilia. Vem vinner Let's Dance 2010? Jag måste spara mitt minne till att man får hand. Jag kan kolla mitt minne.